700 kvadratmeter modernt kontor mitt ute på Vallsholmen. Vi befinner oss alltså i det gamla vindshuset. Det här kontoret har verkligen det mesta man kan önska sig. Det är en bra blandning av ytorna. Vi har stora konferensrum blandat med mindre mötesrum, enskilda kontor och ytor för öppna arbetsplatser. Runt omkring fastigheten så hittar vi två av Kalmars mest populära lunchrestauranger, lättillgänglig besöksparkering och även ett gym runt hörnet. Så är ni nu intresserade av att veta mer om vindshuset, kontakta mig så bokar vi upp en visning.